Välkommen till Tegmuseet. Idag så är det fest i Heby här och garntjejen är här och vevar. Här får ni se hur det går till när vevar i vevstolen här. Spinner. Spinnrocken. Jag säger fel jämt. Här spinner de. Spinner. Och här befinner full fart här. Spinner på här. Full fart. Jag sa fel i andra klippet sist när det var utställningen. Så jag fel. Då sa jag vevstol istället. Jag sa fel då igen. Det är igen fel. Spinnrock är det. Det fanns ett spinnrock där inne med så. Så är det full fart här. Så ni från som tittar nu kan komma och titta på det här. Ni som är sugna, då finns vi här idag. Och det pågår hela veckan. Lite. Så vi säger hej då härifrån, från Tegmuseet och Youtube-kanalen Tegmuseet. Hej då!